Nu fortsätta med del 2 på det här nationella provet. Och då så ska man lösa det här ekvationssystemet 2x minus y är lika med minus 9 och 5x plus 2y är lika med 0 med valfri algebraisk metod. Och nu ska vi skriva lösningar på separat papper och vi får använda digitala hjälpmedel. Då ska jag lösa det här. 2x minus y är minus 9. 5x plus 2y är lika med 0. Jag kan antingen använda additionsmetoden eller kan jag använda substitutionsmetoden här. Men och det är lite olika. Ibland är det lättare att använda additionsmetoden och ibland substitutionsmetoden. Men jag kommer använda additionsmetoden i det här fallet. En fördel med substitutionsmetoden är att då har man alltid löst ut en av variablerna. Så då blir det lättare sen när man ska räkna ut. Om vi ser att jag löser ut y och ersätter då y uttryckt i x i en av ekvationerna. Då blir det sen när jag vet x blir det lätt att räkna ut y. Men jag tar additionsmetoden nu. Då är det så här att här har jag minus y, minus 1y, här har jag 2y. Om jag lägger ihop dem här kommer jag inte få bort y. Så därför så gör jag så här att jag multiplicerar ekvation 1 med 2. Jag multiplicerar den med 2. Då kommer jag då att få 2 gånger 2x minus 2 gånger y. Sen måste jag multiplicera minus 9 här med 2. Och det är jättelätt att glömma så man ska ta det lugnt här. Sen har jag 5x plus 2y är lika med 0. Då tittar jag, hur ser mitt ekvationssystem ut nu då? Ja, här har jag fått 4x minus 2y som är minus 18. Och här har jag 5x plus 2y som är 0. Nu kan jag addera dem här. För att lägga ihop båda ekvationerna här så kommer y försvinna. Så jag tar och adderar x:erna för sig. Då får jag 9x och sen inga y alls. Minus 2y plus 2y är 0 så de försvinner. Är minus 18. Och då ser jag nu att x är minus 2. Alltså minus 18 delat på 9. Och nu kan jag bestämma y då. Men som jag sa förut. Har jag haft additionsmetoden nu. Så blir det lite svårare. När jag då ska bestämma y. Men ni har ekvation 2. Och ekvation 2. Den säger ju att 5x plus 2y är 0. Men nu vet jag ju att x är minus 2. Så istället för x så kan jag skriva minus 2. Då får jag 5 gånger minus 2 plus 2y är lika med 0. Och då så har jag minus 10 plus 2y lika med 0. Och 2y blir 10 och y blir lika med 5. Så lösningen till ekvationssystemet blir att x är minus 2 och y är lika med 5. Och då kan man ju göra en snabb koll här då. Ja, minus 2 gånger 2 det är minus 4. Minus 4 minus 5, ja det är minus 9. Minus 2 gånger 5 det är minus 10. Plus 2 gånger 5 som är 10. Ja, det blir 0. Så att det här stämmer. Nu ska vi se. Nu står det att vi ska lösa ekvationerna med en algebraisk metod. Så att först har vi en andra gradare. Och det här är så att säga en PQ-historia. Eftersom i andra gradare där vi har en x-kvadratterm här. Vi har en x-term. Och sen har vi en konstantterm. Då kan man bara använda PQ. Råtuppdragning är när vi bara har x i kvadrat för sig själv. Så ska vi titta då på PQ i formelsamlingen. Här. Då tar vi fram den. PQ ser ut så här. X kvadrat plus PX plus Q är 0. Så jag ska ta halva
Där koefficienten för halva siffran framför x med ombytecken plus minus halva den där i kvadrat minus q. Och då så kollar jag här. Jag ska ta halva den här med ombytecken minus 4. Halva där med ombytecken blir 2 plus minus. Och sen får jag, ska jag samma här i kvadrat. Men den här ska jag byta tecken på. För jag har minus q i formen här. Så jag har minus minus 45, så det här blir plus 45. Och sen så kommer jag få att x är 2 plus minus roten ur 2 i kvadrat är 4 plus 45. Så jag kommer få att x är 2 plus minus roten ur 49. Och roten ur 49 är 7. Och på den här delen får man ju ha digitala hjälpmedel. Så är det någonting man inte kan räkna i huvudet så kan man ju alltid använda min räknare. Ja. Vi har två lösningar. Om vi väljer plus så får vi 2 plus 7 som är 9. Väljer vi minus då kommer vi att ha 2 minus 7 som är minus 5. Sen kan man alltid göra en snabb koll. 9 gånger minus 5 det ska bli minus 45. Ja det stämmer. Lägger jag ihop de här två. 9 plus minus 5 ja det är 4. Då ska jag få den här med ombytecken. Så det stämmer. Då ska vi titta på nästa. Och då är det en rotekvation. Roten ur 35 minus 2x är lika med x. När jag har roten ur här, då måste jag kvadrera för att få bort. Så att jag kvadrerar båda led. Och kvadrerar jag roten ur, ja då försvinner ju roten ur på x i kvadrat. Det är det här steget som gör att man alltid måste kolla lösningarna här. För att man kan få lösningar som inte stämmer. Så man måste alltid gå tillbaka och kolla det när man har rotekvationer. Nu försvinner roten ur. Roten ur kvadrat tar ut varandra. 35 minus 2x är x i kvadrat. Nu ska jag samla allting till samma sida. Och eftersom jag har x i kvadrat här så kan jag lägga på 2x till båda led först. Så. Nu står det 35 är x kvadrat plus 2x. Nu drar jag bort 35 så jag får över den bit också. Så. Och nu är det står det att 0 är x kvadrat plus 2x minus 35. Och nu är det en PQ-formel igen. Och jag kan lika gärna skriva den här först. X kvadrat plus 2x minus 35 är lika med 0. Då är det PQ igen som vi hade. Då har jag den här halva den med ombytecken. Minus 1 plus minus roten. Minus 1 i kvadrat plus 35. Då har jag minus 1 plus minus. Minus 1 i kvadrat är 1. Då får jag 1 plus 35. Och då så har jag att x är minus 1 plus minus roten ut 36. X är lika med minus 1. Plus minus 6. Och nu så har jag då val. Jag kan välja på plus och jag kan välja på minus. Och därför så kommer jag att få två stycken lösningar. Så tittar jag här då. Då gör jag. Jag kan flytta upp det här lite. Jag har minus x plus 6. Det är 5. Sen har jag minus 1. Minus 6, när jag väljer minustecknet här, då får jag minus 7. Men då är frågan, är de här lösningar till den här ekvationen? Ja, det måste jag kolla för att när jag har rotekvationer och kvadrerar, då kan jag få falska rötter. Så jag måste kolla båda de här. Kontroll. Rötter. Då sätter jag in x. Om 5 sätter jag in här. Då har jag roten ur mitt vänsterled här. 35 minus 2 gånger 5. Ja. Det är 35 minus 2 gånger 5 är 10. Roten ur 25, alltså 5. Och mitt högerled, det var ju bara x. Högerledet, ja det var 5. Den här är okej. Det är en lösning. Men jag måste kolla på minus 7 också. Och här kan jag direkt säga att den där är falsk.
Och hur kan jag säga det då? Jo, jag drar roten ur här. Roten ur ett tal. Om vi, det här kan inte bli negativt. Och jag får ju minus 7 här, så det här kommer inte stämma. Så, men jag kollar, utreder det här ändå. Vänsterleden, roten ur 35, minus 2 gånger minus 7. Lika tecken här ger plus. Så jag kommer få roten ur 35 plus 14. Ja, det är roten ur 49. Och roten ur 49 är 7. Men högerledet var ju minus 7. Så det är en falsk rot. Och mitt svar blir då att x är 5. Och inget mer. Det är bara den som är en lösning i det här fallet. Då ska vi titta på nästa. Då har vi lite geometri. Ja, just det. Och det var väl... Nej, det var några kvar, just det. Geometri, då är det Thales som då är grekisk matematiker. Och han, varje triangel som är inskriven i en cirkel har en rät linje om en av triangelns vinklar är diameter i cirkeln. ABC är inskriven i en cirkel på ett sådant sätt. Sidan AC är en diameter i cirkeln. Den här alltså. Punkten M här är mittpunkt på sträckan AC. I figuren är även sträckan BM inritad. Den här. Förklara varför de två vinklarna betecknade X är lika stora. Om vi tittar på den här sträckan på AM. Den är ju radien kan man säga. Längden av AM, det är ju radien. Så att den här sträckan är det radien. Men BM är ju också radien. Och anledningen är då att vi har helt enkelt en rätvinklig triangel. A. Vi får en rätvinklig. Nej förlåt. En likbent triangel. Som AM och BM är radien i cirkeln. De är båda radien. Nu ska vi se, vi ska visa utan att använda randvinkelsatsen att talesatsen är korrekt. Och då är det så här att randvinkelsatsen, ja, den säger ju det att om jag då har en medelpunktsvinkel. Här är den. Har jag medelpunktsvinkel här så är randvinkeln hälften av den. Och då vet jag ju att jag har en medelpunktsvinkel här. Och då kommer ju den här vara randvinkeln. Men vi ska ju bevisa att den här vinkeln är en rät vinkel då, att den här är rät. Mm. Så det vi gör då är att vi kallar den här sidan för y. Ja, nu blir det lite kladdig. Så jag gör så här att jag ritar av den här. Inte helt perfekt. Men tillräckligt bra. Den hade jag så långt. Ja, då gör jag så här att jag antar. Den här var x så den är klar. Och den där är x. Och sen har jag medelpunkten och sen har jag c där. Då gör jag så här att jag antar att den där är y. Men eftersom jag har att det här är ju radien som går. Den går dit och sen har jag även radien där. Då måste även den där vara y. Och nu så vet jag ju att vinkelsumman i en triangel. Den är ju då, vinkelsumman är ju 180 grader. Vinkelsumman i ABC är 180. Så då lägger jag bara ihop de här då. Då får jag att
x plus y, som är den där, plus y är lika med 180. Och då så har jag att 2x plus 2y är 180. Men nu har jag ju 2 här över. Allting kan delbart med 2. Då får jag att x plus y är 90. Och det var ju det jag skulle visa, att den här vinkeln är rät. Alltså är b rät. Och då ska vi se. Då har vi bara 2 uppgifter kvar. Då har vi den här. Vi har den här ekvationen här som är då x kvadrat minus a minus 1 i kvadrat är lika med 0. Det som är väldigt viktigt här, och om man går, kan man lösa den här uppgiften. Det är att a är en konstant. Det är viktig information. Så x kvadrat minus a minus 1 i kvadrat är lika med 0. A är en konstant, ingen variabel. Och vad gör vi då då? Jo, vi kan dra roten ur, för vi har bara en x kvadratterm här och då har vi rotutdragning. Så vi kan jämföra det här med om vi skulle ha x i kvadrat minus 25 till exempel är 0. Då skulle ju x kvadrat vara 25 och x blir plus minus roten är 25. Alltså x är plus minus 5. Men vi kan göra på samma sätt här, för a är ju bara en konstant. Så att vi gör på samma sätt här. Vi får över den här på andra sidan genom att vi lägger på a minus 1. Båda, a minus 1 i kvadrat på båda sidor. Det här problemet med den här uppgiften är ju mer att det blir abstrakt. Då har vi x kvadrat är a minus 1 i kvadrat. Då drar vi roten ur båda led. Då får vi att x är plus minus roten ur a minus 1 i kvadrat. Men roten ur och i kvadrat tar ut varandra. Så att jag får att x är plus minus a minus 1. Och den ena lösningen då är ju a minus 1. Och den andra lösningen är minus a minus 1. Vilket är minus a plus 1. Vi har den ena lösningen a minus 1 och den andra lösningen minus a plus 1. Då ska vi kolla på den sista uppgiften. Då har vi en linje. Så har vi en punkten P i första kvadranten. Och avståndet mellan P och origo är 10 längdenheter. Bestäm x-koordinater för punkten P. Svara exakt. Då ska vi kolla på den där. Och först när man har en sån här uppgift, då ska man rita en figur. Och då är det ju bra med rita papper. Då hade vi en punkt här i första kvadranten. Och då ritar jag först ett koordinatsystem här. Så. Så vet jag att min linje, den ser ut så här, att y är 2x minus 5. Och jag hade ju y är k gånger x plus m. Så kan ju varje linje skrivas. Och då är k 2 och m är minus 5. Så om jag har 1 och minus 1 där, här på x. Då vet jag att den här skär y-axeln när m är minus 5. Då går jag ner 5 steg. 1, 2, 3, 4, 5. Så, där har jag skärningen. Sen vet jag att min linje, den har lutningen 2. Det betyder för varje steg jag går i x. Om jag går ett steg i x så kommer jag gå 2 i y. Så man kan stega sig upp så här när man ritar linjer. Så. Och sen så drar jag den här. Sen så visste jag att jag har en punkt P som ligger på linjen. Här någonstans har jag en punkt P. Det kan jag kalla för XY då. Sen vet jag att avståndet mellan P och origo här
ha så mycket som 10 lägenheter. Och jag gör då avståndet mellan P och Rio. Och det var 10 lägenheter. Nu gör jag så här att jag P någonstans, men jag vet inte var. Jag skapar en rätvinklig triangel. Och då kommer den här tian att vara hypotenusan i den här rätvinkliga triangeln. Så. Så. Och då så vet jag ju att den här kateten kommer ju att ha höjden y. Och den här kateten kommer då att ha, alltså längden x. Men, så jag kan ställa upp nu Pythagoras sats. Och den har ni också på era formelsamling. Den sa ju att. Den sa, jag har en rätvinklig triangel så här. Och se hypotenusan. Då kommer ju hypotenusan. Den ena kateten i kvadrat plus den andra kateten i kvadrat lika med c kvadrat. Alltså hypotenusan. Min katet, ena var x. Ersätter jag a med den. Den andra var y. Ersätter jag det. Och sen då får jag 10 med avståndet. 10 längdenheter. Då får jag 10 kvadrat. Så. X kvadrat. Men mitt y. Y var ju faktiskt. Den här låg på linjen. Och då betyder det att y-koordinaten är 2x minus 5. Eftersom den ligger på linjen. Så då kan jag ersätta x, y här med 2x minus 5. Så. 100. Det är ju x kvadrat. Nu utvecklar jag den här då. Och då använder jag andra kvadreringsregeln. Så jag tar den där i kvadrat först. Sen tar jag 2 gånger 2x gånger 5. Och sen tar jag till slut den här då i kvadrat. Den finns ju även den här då i formelsamlingen. Så att det är ingenting ni behöver att lära er utan till. Vi ser här. Det är den här man använder då. Och mitt A, det var ju 2x. Så jag tog först 2x i kvadrat. Och sen tog jag minus 2 gånger 2x gånger 5. Alltså det motsvarar 2 gånger A gånger B. Och sen 5 här i kvadrat. För jag hade B kvadrat plus 5 i kvadrat. Och då så hade jag x kvadrat plus 4x kvadrat minus, då har jag 2 gånger 2 är 4 gånger 5. Då kommer jag få 20 och sen får jag 25 och det är med 100. Hur många x kvadrat? Jo, jag har 1x kvadrat här, 4 där, då får jag 5x kvadrat minus 20x. Sen kan jag dra bort 100 ifrån båda led. Så här kommer jag få minus 75. Är lika med 0. Då kollar jag här. Då måste jag för att kunna använda PQ måste jag dela allting på 5. Så när jag använder PQ. Ja, då ska jag ha en etta framför x kvadrat som jag har här. Då får jag x kvadrat minus 4x minus 25 är 0. Nej, förlåt. 15 blir det. 75 genom 5 är ju 15. Då får jag att x är 2 plus minus roten ur 2 i kvadrat plus 15. Nu kommer inte det här att gå jämnt ut. Utan vi kommer att få svara, vi ska svara exakt. Då har jag x är lika med 2 plus minus 2 i kvadrat är 4 plus 15, det blir roten 19. Ja, men vilken ska jag välja då? Jo, jag har den första kvadranten. Och det innebär att x är större än 0. Man kan också säga större eller lika med om den skulle ligga då på y-axeln. Men den kan inte vara negativ. Så att, och sen var y också. Y ska också vara... Y ska också vara positiv i första kvadranten. Så, vad skulle vi göra?
x-koordinater för punkten 3. Ja, men då har vi ju gjort det. Då blir, eftersom vi är första kvadranten, så kommer x bli 2 plus roten 19. Så, då var, var vi klara med del 2. Så nästa inspelning så tar jag del 3.